Ja, välkomna tillbaka. Vi ska fortsätta nu med våra mellanmålar. Och det som var, det som vi tittade på förra rasten, det var ju hur lägger man till en ny hel klass, en hel kategori av mellanmål. Ja, man måste ju ändra i schemat här. Det vill säga att man måste göra om hela databasen och det är krångligt och ska man ta dit någon som gör det så är det dyrt. Så vi vill kunna göra det här som någon typ av saker man har i datat så att det är lätt att ändra. Låt mig visa hur man kan göra. Vi har ju fortfarande personerna som tycker om mellanmål. Och det lättaste sättet, jag säger inte att det är ett bra sätt, men lättast, det är ju att vi har mellanmål med samma nummer, namn och kalorier som vi hade förut. Vi har fortfarande personer som tycker om de här mellanmålen. Och personen hade lite egenskaper som jag inte ritar ut här nu. Och så vill jag kunna dela in mellanmålen igen då i frukt, grönsaker och godis. Ja, det lättaste är ju att lägga till ett attribut på varje mellanmål här. Låt oss kalla det mellanmålsgrupp eller mellanmålskategori eller någonting sånt. Grupp kallar vi det. Och en grupp det är då frukt eller godis eller något sånt. Och i varje grupp så finns det ett antal olika typer av olika sorters mellanmål. Då. Tomater och gurka till exempel i grönsaksgruppen. Det där fungerar ju. Jag har liksom bara lagt till attributet grupp här. Så på varje mellanmål får man skriva dit om det är frukt eller godis eller vad det är för någonting. Då har ju, kan man säga, själva grupperna försvunnit. Man skriver dit bara gruppen och när jag lägger in selleri så får jag skriva dit grönsak. När jag lägger dit min Red Bull här, ja då får jag skriva dit energidryck. Och det är ingenting, då är det ju lätt att skapa en ny mellanmålsgrupp. Jag bara skriver dit energidryck. Och å andra sidan så finns det ingen koll på vad man skriver in. Jag kan stava fel till frukt. Jag kan lägga in knark som en mellanmålsgrupp utan att någon kan göra någonting åt det. För det är ju bara data som ligger i... när det här sen blir tabeller så är det förmodligen så att jag kommer att ha en mellanmålstabell med nummer, namn och kalorier. Och sen finns det en vanlig kolumn som heter grupp och där kan man skriva dit vad som helst. Men det är väldigt generellt. Vilka mellanmålsgrupper som helst går att lägga in. Och det där är ofta en avvägning man har att när man gör någonting mer generellt, ja, då blir det lite mindre, det blir användbart för många fler saker, men det blir mindre användbart för varje enskild sak. En annan sak som har försvunnit när vi generaliserade på det här viset är det var ju tillverkaren av godis. Godis hade en tillverkare. Det försvann nu. Det går inte att lägga in en tillverkare på godis längre för att ja, det finns inte med i databasen. Det var ju när vi specialiserade vissa mellanmål att vara godis. Då kunde man lägga till den här speciella egenskapen just för godis, nämligen tillverkare. Det har försvunnit. Kan man göra på något lite bättre sätt här? Ja, en variant är den här. Jag ritar egentligen samma sak en gång till här. Mellanmål tycks om av personer. Många till många som förut och samma nummer, namn och kalorier som vi hade förut. Men istället för att låta mellanmålsgruppen frukt eller godis eller vad det är, vara bara ett attribut. Så gör jag en
ny entitetstyp som får heta mellanmålsgrupp. Som har ett namn, och det kan ju vara unikt då. Frukt, godis, energidryck eller vad det är för något. Och sen säger vi att varje mellanmål som jag har lagt in i min databas ska tillhöra en mellanmålsgrupp. Varje mellanmål, så jag har dubbelsträck här, fullständigt deltagande, ska tillhöra en mellanmålsgrupp. Och hur många olika mellanmål kan det finnas i varje mellanmålsgrupp? Många. Många, så att på den här sidan ska det ju stå ett många. Nu har vi en databas där det går att lägga in nya mellanmålsgrupper. När jag ska lägga in energidryck, ja, då är det bara att lägga till energidryck här. Och går vi händelserna i förväg igen då, om det är tabeller som det här kommer att bli, så kommer vi ha en tabell som heter mellanmålsgrupp. Och lägger man in energidryck som en ny mellanmålsgrupp, då blir det bara en ny rad i den tabellen. Och jag har lite styrsel på den. Det är inte som förut att jag lägger in sallad och så ska jag skriva in att det är grönsak och så skriver jag grönsak istället för grönsak. Jag kan bara lägga in de mellanmålsgrupper som redan finns i databasen. Det går att lägga in nya, men om jag inte specifikt håller på och lägger in en ny mellanmålsgrupp, så får jag då välja mellan de som redan finns. Så när jag lägger in min Red Bull här, så ja, då får jag välja på frukt, grönsak, energidryck och vad det var mer jag hade. Godis. Och det jag har gjort nu, det är alltså att jag har överfört det här med mellanmålsgrupper, vilka mellanmålsgrupper som finns, har jag överfört från schemat som är låst och krångligt att ändra till datat som är jämförelsevis lätt att ändra. Så att nu är det lätt att lägga in nya mellanmålsgrupper. Vanliga användare kan lägga till det i tabell, eller förmodligen sitter de i ett fönster och klickar och skriver dit ny mellanmålsgrupp, och så kan man då skriva dit det. Jag behöver inte ta hit en konsult som gör om databasen. Å andra sidan så har jag i och med generaliseringen har jag förlorat lite av den speciella hjälp och stöd jag hade. Till exempel det här med tillverkaren av godis. Ja, det är bara borta. Det gick inte att lägga in i den här nya versionen av databasen. Okej? Kan du gå igenom det där etymologin? Det här. Jo, vi har ju mellanmålsgrupper och vi har mellanmål. Ett mellanmål kan vara, nu ritar jag en tomat här, en gurka, ett salladsblad. Och de tillsammans är ju en mellanmålsgrupp som heter grönsaker. Så, och sen har vi en annan mellanmålsgrupp, energidrycker. Här har vi då Red Bull, vi har Monster, vi har Nocco och så vidare. Då är det ju så att varje mellanmålsgrupp innehåller ju många mellanmål. Och som vanligt så kan man ju inte tolka innehåller många som att det måste finnas ett helt gäng på varje, utan många betyder ju noll, en eller flera. Så varje mellanmålsgrupp innehåller många olika mellanmål. Men varje mellanmål hör till en enda mellanmålsgrupp. Så att till exempel tomat hör bara till grönsaker. Den kan inte höra till både grönsaker och energidryck. Så därför blir det många till ett här. Och det fullständiga deltagandet här är ju att varje mellanmål måste vara i någon av de här grupperna. Okej. Så, ett annat exempel på samma sak egentligen, det här med att flytta saker från schema till data.
ska vi titta på. Vi tar ett exempel med en kommun och så har vi olika ställen i kommunen. Det är vårdcentraler och restauranger och grejer. Och sen har vi också diverse typer av inspektioner som ska göras. Till exempel brandsyn som man går ut och gör och så vidare. Och det där ska vi lagra i en databas. Här har jag entitetstypen brandsyn. Och nu kommer jag inte att rita några attribut, men ni kan ju tänka liksom datum och vem det var som gjorde det och sånt. Och kanske ett uniknummer. Så att vad det här säger då, att i databasen lagrar jag ett antal sådana här brandsyner som jag har gjort. Det kommer några brandmän och tittar på något ställe och kollar att ja, det här ser ut som att det inte dyker upp direkt. Eller vad man kollar. Vi kan ha miljöinspektioner. Och arbetsskyddsinspektion. Det vet jag inte ens om det heter. Jag bara hittar på de här olika typerna av inspektioner. Och var gör man de där? Ja, i databasen så har vi kanske ett antal skolor. Vi har ett antal vårdcentraler. Och vi har ett antal restauranger. På det viset. Och nu kan man förstås göra brandsyn på alla de här. Vi kan göra miljöinspektioner på alla. Vi kan göra arbetsskyddsinspektioner på allihopa. Så när jag nu har gjort... Idag så har brandkåren varit och kollat den här skolan här. Ja, då har vi ju en av de här brandsynerna. Och en av de här skolorna som ska kopplas ihop. Det vill säga, mellan entitetstyperna brandsyn och skola så finns det en sambandstyp som kan heta sker på till exempel, eller skedde på. Man anger vilket ställe skedde den här brandsynen på. Okej? För mellan typerna brandsyn och skola finns en sambandstyp. Men sen kommer det att finnas enskilda sambandsinstanser mellan just en viss brandsyn och en viss skola. Nämligen vilken skola gjordes den brandsynen på. Är det ett till ett eller många till många eller vad är det för något? Många till ett. Många till ett. Det håller jag med om. Varje brandsyn sker på en viss skola. Men sen kan förstås brandkåren komma tillbaka nästa år och göra en ny brandsyn. Och kolla att det inte kan brinna då heller. Och på samma sätt så kan man göra brandsyn på vårdcentraler. Man kan göra brandsyn på restauranger. Och det lär ju bli många till ett där också. Miljöinspektionerna kan man göra på skolor, vårdcentraler och restauranger så att här blir det samma sak här. Och alla de många till. Och sen har vi arbetsskyddsinspektionerna som är kvar då. Och även de kan göra på alla ställen. Alltså vi har arbetsskyddsinspektion på skola. Vi har arbetsskyddsinspektion på vårdcentral. Och vi har arbetsskyddsinspektion på restaurang. Och nu förstår man ju nästan att man har gjort fel, för att det där blir väldigt rörigt. Så, vad ska vi göra istället? Jo, vi får förstås generalisera på något vis. Alla de här olika typerna av inspektioner, ja, de är ju inspektioner allihopa. Så då kan vi ju göra en överentitetstyp. Vi säger att det finns entitetstypen inspektion. Databasen ska innehålla inspektioner, och varje inspektion kan vara en av de här. Så till exempel så här då, om vi ska rita ett nytt diagram här. Inspektion. Denna inspektion kan vara en av, jag skriver disjunkt och fullständigt deltagande.
Varje inspektion är exakt en av dessa tre. Här har vi en till och här har vi en tredje. Och jag ritar dit de där som gafflarna som visar att det är arv. Och så hade vi brandsyn. Vi hade miljöinspektion. Och vi hade arbetsskyddsinspektion. Och på samma sätt som vi hade ett antal olika sorters inspektioner så har vi ett antal olika sorters platser som man kan göra de inspektionerna på. Så här får vi överentitetstypen plats. Och på samma sätt som till vänster här så har vi att platser kan vara, eller varje plats är exakt en av dessa tre. Det skulle ju kunna finnas någon form av överlappning att det finns en restaurang på vårdcentralen. Men nu tänker vi oss att de är helt skilda här. Och då får vi tre stycken sådana här. Nämligen samma som förut. Skola, vårdcentral och restaurang. Så! Då är det bara kopplingen mellan en inspektion och en plats. Skedde på. Och vad är den då? Ett till ett, många till många eller vad för något? Nu är det många till många. Ja, det beror på med det. Vad tycker ni andra? Ett till många. Ett till många. Eller många till ett. Eller många till ett. Ja, jag skulle hålla med om det. För att vad jag har gjort här nu med instruktioner är att jag bara har skapat ett gemensamt namn så att säga för alla de här typerna av inspektion. Och varje enskild inspektion som kan vara en brandsyn, en miljöinspektion eller arbetsskyddsinspektion. Den sker ju egentligen på ett enda ställe. Så här skulle jag nog säga att det är ett. Det är inte någon sorts sammanslagning att jag gör flera inspektioner på en gång. Utan jag har bara skapat ett gemensamt namn för inspektioner egentligen. Men på varje plats så kan det förstås ha skett många inspektioner. Sådär. Och om det var så att det fanns fullständigt deltagande, det orkar jag inte rita ut här, men det verkar ju rimligt att man inte har inspektioner som inte är på någon plats alls. Så att om det var så att det var fullständigt deltagande här, och då blir ju fullständigt deltagande här också, att varje inspektion måste ske på en viss plats. Så. Nu blev det lite lättare. Inte lika rörigt. Men, har vi tappat bort något? Ja, kanske inte i det här fallet. Men om det var så, kanske att just brandsyn. Ibland så gör man brandsynen på... Vad ska vi tänka? Om det var så att... Just brandsyn kan man aldrig göra på en restaurang. För att det brandskyddet för restauranger är någon annan som ansvarar för. Så skulle det kunna vara. Ja, det har ju kommit bort här. Vi kan lägga in en brandsyn på en restaurang fast vi inte kunde det förut. Så att det är inte riktigt samma sak vi har lagrat. Och om det var så att vi hade en speciell egenskap på något av sambandet. När man gör arbetsskyddsinspektion på en skola så måste man ange antal personer som jobbade på den skolan. Ja, det har också försvunnit. Så som vanligt när man generaliserar, ja, det blir mer generellt, det går att använda för mer saker. Men man kan tappa bort lite av det här särskilda stödet som man hade när det var speciellt. Det var mer specialiserat. Okej.
Vi kan göra samma sak här som vi gjorde med mellanmålsgruppen. Att säga att ja, lite då och då så lägger man in nya typer av platser och nya typer av inspektioner. Och istället för att behöva att kommunen behöver ta dit en konsult för 2000 kronor i timmen som ritar om det här schemat så här. Sen lägger in en ny tabell i databasen, och eller två nya tabeller kommer det bli. Och sen skriver om programmet som man har som gränssnitt för att användarna ska kunna ha lite lättare än att skriva SQL. Istället skulle man kunna göra samma sak som vi gjorde med mellanmålsgruppen, att vi flyttar saker från schema till data. Och om jag suddar ut det här första katastrofala försöket så ska jag visa hur det kan bli. Jag kommer att ha fortfarande inspektion här uppe. Jag kommer fortfarande att ha vilken plats den skedde på. Det kommer fortfarande att vara många till ett, precis som förut. Men sen då istället för att i schemat lägga in vilka olika typer av inspektioner och platser som finns, så gör jag en sån här inspektionstyps entitetstyp och en platstyps entitetstyp. Och säger att ja, varje inspektion som jag gör kommer att vara av en viss inspektionstyp. Det vill säga jag kan skriva tillhör här. Varje inspektion tillhör en viss inspektionstyp. Och det blir ju en etta på den sidan eftersom den tillhör en inspektionstyp. Här kan jag ha många för att jag kan göra många brandsyner. Här har jag fullständigt deltagande för att varje inspektion måste vara exakt en inspektionstyp. Och samma sak på andra sidan med platstyper här, att varje plats tillhör eller är av en viss platstyp. Så att fullständigt deltagande här, varje plats måste tillhöra en platstyp. Men skolor kan det finnas många, så att där blir ju ett många. Har platstyp, eller hur? Varje plats har en platstyp, ja. En platstyp? Ja, ett av dem. Varje platstyp har många platser? Ja, eller kan ha. Jag kan ju liksom lägga in den. Varje platstyp kan ha många platser. För att säga att jag inför en ny platstyp, transformatorstation, där elledningarna går till. Men jag har än så länge inte lagt in några transformatorstationer i databasen. Men jag kan skapa en platstyp, så jag ska inte säga att det måste finnas många. Men i databasen kommer det att finnas 0, 1 eller flera platser för varje platstyp. Okej. Om vi än en gång nu går händelserna i förväg och pratar tabeller, för att det här är ju inte tabeller. Det här är ett sätt att beskriva världen. Än så länge har det ingenting med tabeller att göra. Men man kommer kanske så småningom att översätta det till tabeller för att få in det i en vanlig relationsdatabas. Man skulle kunna översätta till något annat, till exempel en objekt eller klasshierarki i Java eller vad som helst. Men orsaken nu, ja, varför hålla på och krångla med e-diagram istället för att börja med tabellerna direkt? Jo, det är ju det här för att det här är lättare att förstå. Ja, det kräver förstås att man sätter sig in i notationen och sånt här. Det är inte här något som man direkt ser att ja, men det här är ju självklart vad det är för något. Om man inte har sett det förut, så är det ju inte. Men jämfört med tabeller, om man ska börja titta på hur tabellerna refererar till varandra och sånt, så är det här faktiskt enklare.
Då kan man förstås fråga, varför använder vi tabeller överhuvudtaget? Eller objektorienterad språk eller vad det är. Varför inte köra e-diagram hela vägen? Varför inte ha en databas där man matar in e-diagram? Ja, det skulle man ju kunna göra. Men dels så finns det väldigt väl utarbetade sätt att lagra data. Särskilt relationsdatabaser som har funnits sedan 70-talet. Man vet hur man jobbar med dem. Och e-diagram blir ju lite nytt. Inte lika väl utrett hur de ska fungera. Och sen får man ju också det här med frågespråk. Vad ska jag använda för frågespråk för att söka i mina data? Om det är e-diagram alltihopa. Ja, det vet man kanske inte riktigt. Så att därför har vi den här uppdelningen. Man börjar med att rita. Och det är inte ens säkert att det har att göra med databaser alls. Jag kanske bara sitter här med kommunen och försöker reda ut. Ja, hur är det ni jobbar egentligen? Och varför tappar ni bort en massa skor och hela, eller sådana saker? Och försöker reda ut deras verksamhet. Då har det ingenting med datorer eller databaser alls att göra än så länge. Men ofta så vill man ju få in det här i en databas. Och då kommer det här andra steget att översätta till någonting som faktiskt går att lägga in i databasen. Oftast tabeller. Så därför så har man då två steg. Har man väldigt god koll så kan man ju kanske börja med att göra tabeller direkt. Men sitter man och pratar med någon från kommunen om vad de har för olika typer av inspektioner eller vad det är för någonting. Så kan det vara svårt för dem att hänga med när jag lägger in liksom extra tabeller för att koppla ihop saker och sånt. Så därför två steg. Först e-diagram eller motsvarande. Sen gör man det vi kallar implementationen, alltså hur man faktiskt får in det här i databasen. Men det är en översättning. Det är inte så att det här är tabeller eller något sånt, utan det man översätter det. Okej. Då har jag faktiskt pratat klart för idag. Så vi slutar lite tidigare. Har ni frågor så är det okej att ställa dem. Eller om ni har enskilda saker ni vill prata om så är jag kvar till på. Men annars är vi färdiga. Slut för idag.